Ann, 5 minuter. Ja, nu vet jag att jag kommer att klara mitt. För att jag ska, innan Maria tar över då och ska berätta hur vi ska hantera de här frågorna, så vill jag bara ge några exempel på hur våldet kan se ut. Och då är det återigen exempel på våld mot kvinnor med funktionsnedsättning som ju då är hämtade från Sällan sedda. Och den första texten här, det var faktiskt så att det var en kvinnojour som berättade, för vi gjorde intervjuer då med kriscentra och kvinnojourer, att stöter ni någon gång på kvinnor med funktionsnedsättning? Och de sa nej, inte ofta, men det händer. Och då berättade de om det här med en kvinna med funktionsnedsättning som lämnades ensam i en okänd miljö. Då hade hennes partner kört ut henne i bilen och kört runt. Och så sen så hade han sagt, nu får du kliva av, jag drar. Och det är en sån sak som är lite typisk när det handlar om våld mot personer med funktionsnedsättning. Att man behöver inte alltid höja handen, man behöver inte slå. Utan utsattheten gör att man kan förtrycka människor med helt andra medel. Nästa exempel, det är lite på samma tema då, att det är en man som vägrade tolka för sin döva hustru. Hon lämnas helt utanför sitt sammanhang och den person som hon är beroende av utsätter henne för det här. Sen så nästa exempel handlar om övergrepp från personal. Det är en person som vägrade ge vård och behandling om inte kvinnan gick med på de krav som den här personalen hade. Och sista exemplet i den här tråkiga listan då, gäller då en kvinna med omfattande rörelsehinder som blev lämnad hängande i sin lift medan hennes partner tog mobilen med sig och lämnade huset. Det här är alltså då det område som vi liksom har att hantera och som vi har pratat mycket om i expertgruppen, i vårt nordiska samarbete och så. Och som också finns beskrivet i materialet när samhället inte ser, hör eller förstår. Som pekar på den här osynligheten. Och nu ska Maria berätta om vad vi kom fram till då att samhället bör göra för att komma rätta med det här. Tack Ann. Före vi började sa Ann så här, det känns så stressigt. Jaha. Ja, före vi började här så sa Ann att det känns så stressigt att göra det här nu efter alla fina presentationer på morgonen. Och tänk dig då hur det känns för mig. Nu har jag liksom hela förmiddagen och dig komma efter. Jag har nöjt att arbeta med Ann och flera andra kollegor i rummet på Nordens välfärdscenter. Nordens välfärdscenter är inte en fristående organisation utan vi arbetar på uppdrag av Nordiska ministerrådet och primärt Nordiska ministerrådet för social- och hälsopolitik där vi då har socialministern här på plats idag. Stort tack för inbjudan. Vi är fantastiskt glada att presentera och samarbeta med Färöarna i just det här temat. Det har vi sett fram emot och ja, det är bara att fortsätta helt enkelt. Jag ska säga lite kort om vad den här expertgruppen som arbetat med det här temat har kommit fram till. Och jag då hade förmånen att koordinera det projektet som handlar om könsrelaterat våld och funktionshinder och den expertgruppen som utsågs för det ändamålet. Flera av dem är också i rummet. Henrik och Terje och Elin och Ann. Och jag har också nöjet och privilegiet att koordinera och projektleda ministerrådets funktionshinderråd, rådet för nordiskt samarbete om funktionshinder som också finns i rummet. Och tillsammans har de här två expertgrupperna samlat in nationell information om det här temat och sen har det här gått igenom en process som vi kallar analys av nordisk nytta. Det vi gör ska vara någonting speciellt som bara kan göras på nordisk nivå, som alltså inte görs på nationell nivå och inte heller på annan internationell nivå, utan som vi bäst gör i Norden. Den här rapporten blev klar 2016 och vi har samtliga exemplar med oss hit till Tórshavn idag. Så de ligger en ramp upp, så ta gärna med dem så får vi inga med oss tillbaka. Det var det.
Den första rekommendationen som expertgruppen kom fram till, det är det här med att bryta tabut. Det är liksom grundläggande att börja våga tala om de här sakerna. Sätta ord, öva på att tala om stora, svåra saker tillsammans och att också involvera de berörda grupper som är viktiga för att det ska kunna bli bättre. Det här gör vi idag, bland annat. En konferens räcker inte, men det är en god start. Så det är vi väldigt glada för. Det talades också om att utveckla nordisk informationskampanj och liksom visa på att det här är ett reellt problem. Och det är det i hela Norden. Och även om några har kommit igång med verksamhet och policy på plats och lagstiftning och så har vi väldigt lång väg att gå allihop i regionen. Och det är väldigt viktigt att det är målgruppen själv som hörs och syns i de här kampanjerna. Den här kampanjen, och så som man måste tänka med kampanj som handlar om inkluderande teman, är att den ska kommuniceras i tillgängliga format. Ofta liksom när man gör sådana här informationsinsatser så når det inte alltid personer med olika typer av behov av tillgänglighet. Den andra rekommendationen handlar om politik. Ett väldigt tydligt drag genomgående i all typ av rapportering är att det saknas funktionshindersperspektiv i policy och lagstiftning som handlar om våld och övergrepp och så vidare i många fall. Och å andra sidan saknas det ett jämställdhetsperspektiv och ett jämställdhetsperspektiv i funktionshinderspolitiken. Så att det här gör att när man gör policy-saker som handlar om funktionshinder så glömmer man bort att frågor om både kön och våld behöver inkluderas och synliggöras. Och det här är ju en rekommendation som vi har primärt till Nordiska ministerrådet då, som är den viktigaste mottagaren av det här dokumentet. Så när jämställdhetsministrarna, som också finns representerade här idag, gör politik så behöver det finnas ett funktionshindersperspektiv där. Och när socialministrarna gör sin politik så behöver det finnas ett funktionshindersperspektiv tydligt integrerat, även i sånt som, precis som Katrin sa tidigare, kanske inte handlar om saker som traditionellt ses som funktionshinderssaker. Terje kommer komma in lite mer på forskningsbiten här om en liten stund, vad det gäller rättssäkerhet i alla fall. Men det behövs mycket mer forskning kring det här temat. Och tillsammans så har Norden som region en befolkning på 26 miljoner invånare. Det är mycket mer än 50 000, 10 miljoner, 5 miljoner och så som våra länder har som befolkningsantal. Så kan vi göra större komparativa studier tillsammans så blir det ett mycket bättre material att utgå ifrån. Vi har tillräckligt starka likheter för att kunna jämföra situationer, system, lagar och så vidare. Och det här behöver vara en mångfacetterad studie och det kan Terje säkert komma in mer på om en stund. Sen så har vi också skickat lite förslag till våra systerorganisationer som då arbetar under andra ministerråd. Och i det här fallet då Nordforsk som är utbildnings- och forskningsministrarnas institution under det området. Det här med utbildning så har vi varit inne på förmiddagen. Det finns goda material och goda exempel på hur utbildning kan förverkliga idéer om den här typen av frågor ute i verksamheter, ute i praktik, personal av olika slag. Det här skulle vi kunna samarbeta med bättre, att man skulle kunna utveckla utbildningsprogram tillsammans. Och det handlar dels om själva våldet, hur man upptäcker och går vidare kring våld, men också hur man kan gå vidare från att man har upptäckt att det här våldet har förekommit, alltså med rättshjälp och hela det juridiska systemet. Hur utbildar vi personal inom rättsväsendet att vara tillgängliga och ha ett bemötande som möjliggör rättsprocessen framåt när någon har blivit utsatt för våld? Och de här insatserna anser expertgruppen då att den ska vara obligatorisk, helt enkelt för alla som kommer i kontakt med personer som har varit utsatta för våld och har behov av
tillgänglighet för att problemen är så omfattande och så allvarliga. Rättssäkerhet är ett sådant tema som under hela projekttiden så talade vi naturligtvis mycket om våld och utsatthet och dubbel utsatthet och väldigt komplicerade former av utsatthet. Men det gled automatiskt över hela tiden på den biten som då kommer efter. När någonting fruktansvärt har hänt, vad händer då? Vem har ansvar? Hur gör de? Och så vidare. Här kommer Terje gå in på mer på temat om en liten stund, men här också behövs det starkt nordiskt samarbete för att komma vidare med både kunskaps- och kompetensutveckling, men också praktiska idéer och exempel på processer som fungerar. Tack. Så har vi näst sista rekommendationen. Den handlar om tillgänglig information om rättigheter till stöd. Och det är ofta så att verksamheter som arbetar med våldsutsatta personer har inte det materialet tillgängligt för personer som har till exempel nedsatt syn eller hörsel eller som kanske behöver annan typ av anpassad information eller så. Eller att man helt enkelt kan göra information som i grunden fungerar för alla. Vi har hört exempel om lättläst material. Alltså det är många grupper i samhället som skulle må gott av lättläst, universellt utformat material. Det är inte bara personer med nedsatt funktionsförmåga. Och det här skulle man kunna utveckla principer för tillsammans i Norden. Sen finns det faktiskt en sista rekommendation. Och till min förskräckelse så upptäckte jag när vi var på vägen hit att den finns inte med i den här rapporten. Det är jättemärkligt. Det är 2 år nästan. Men så ni är en exklusiv skara människor som nu kommer att få höra om den riktiga sista rekommendationen. Och den handlar om när skadan är skedd, när någon är utsatt för våld eller övergrepp i nära relationer och behöver flytta någon annanstans eller behöver besöka ett kriscenter, så finns det alltså fall, och det är omfattande, att de här platserna, de här trygga zonerna inte är tillgängliga. Så expertgruppen formulerade de punkterna så att det ska finnas en kravlista på vad kriscenter ska kunna erbjuda barn och vuxna med funktionsnedsättning utifrån samlad kunskap och behov vid kriscenter. Det finns också goda exempel på när det här fungerar. Så om Norden skulle vilja så skulle man kunna samla den här kunskapen och göra mycket bättre så att det fungerar bättre överallt. Och det här gäller både för kvinnor och barn och för män. Alltså att se, apropå tabun, att män ses ju inte som våldsoffer på samma sätt som kvinnor ses som potentiella våldsoffer. Men när en man med funktionsnedsättning är utsatt för våld i hemmet och behöver hjälp så är tillgången till tillgängliga boenden för män med funktionsnedsättning ännu sämre än för kvinnor. Och samma sak med män med funktionsnedsättning och barn som behöver söka hjälp. Också svårt. Och det här behöver vi göra tillsammans nordiskt. Det finns väldigt lite kompetens. De som kan är jätteduktiga. De behöver mötas och fortsätta samarbeta. Så kan vi få en förbättring hos oss och kanske inspirera andra. Tack, det var det. Ja, då Tack Maria och Ann, och till slut med något breaking news ska vi få i presentera. rapporten. Och jag ska också ha en fin fågel. Tack. Tack för Tack så mycket. presentation. Tack. Och också vi är väldigt glada för att ha er här i NVC. Ann, det är en fågel som är utav ler med ullvingar, den är i backen där. Och det är ett kors till dig. Tack så mycket. Ja. Och tack. Tusen tack. Sen kan ni finna ut av att det här är utan att ödelägga frisyren. Kan jag ta den ut av din omme? Kan du finna, ja. Tack. Och så, ja, Terje får den liv på. Nej, det var antennen som hängde. Där var den. Ja. Varsågod.
Ja, takk for det, Maria og Ann. Vi skal gå videre til den siste presentasjonen for pausen her i eftermiddag. Og det Terje Olsen som får sitt headset på plass der. Seniorforskere fra Norge. Velkommen, Terje. Vær så god. Tusen takk. Og jeg vinker når du har 5 minutter kvar. Okay? Ja, aller først tusen takk for invitasjonen hit til Nordens velferdssenter og til Maria. Det veldig fint å få være del av den faglige diskusjonen og de viktige spørsmålene som reises på den konferansen her. Jeg seniorforsker, som det ble sagt, og jeg arbeider ved Nordlandsforskning, som et forskningsinstitutt langt nord i Norge, i Bodø. Og ja. Jeg har arbeidet med spørsmål knyttet til funksjonshemming i nesten 30 års tid. Jeg har de siste 10 årene vært opptatt av rettssikkerhet og den type spørsmål. Så det som følger nå henger en del sammen med det som Maria og Anna nettopp snakket om. Jeg har liksom fått mange ting å snakke om, så jeg skal starte med å si noen ting om rettssikkerhet. Bruke en del tid på det, for jeg tenker at det henger sammen med det neste, som handler om det med hatytringer, og ta det litt sånn, hekte på det etter hvert. Dette her henger sammen. Forhåpentligvis så ser dere sammenhengen etter hvert. Ja. Så tenker jeg at min presentasjon den kommer til å ta utgangspunkt i rettssikkerhet og forholdene i Norge. Men mange av de spørsmålene som jeg snakker om, det den samme type, altså de har den samme type logikken, og de samme utfordringene de samme stort sett i våre rettsstater. De nordiske landene ligner på hverandre på den måten også. Og med rettssikkerhet, det jo litt vanskelige greier. Altså selv juristene har problemer med det begrepet. Hva egentlig rettssikkerhet? Kort fortalt så kan vi si det at rettssikkerhet, grunnleggende sett, det krav til hvordan de her institusjonene fungerer, sånn som politiet, påtalemyndighetene, domstolene og straffegjennomføringssystemene våre, altså fengslene og friomsorgen. Men rettssikkerhet handler også om muligheten for individet til å forutberegne sin egen rettsstilling. Altså hvordan står jeg i forhold til liksom, hva reglene, hvordan kan jeg handle innenfor lovens rammer. Det med seksualitet og seksuell helse berøres nettopp også av de spørsmålene her. Jeg skal også innledningsvis si at jeg kommer til å veksle litt mellom å snakke om litt ulike grupper av funksjonshemmede, og jeg kommer også til å veksle mellom å snakke om ulike typer statuser i strafferettspleien, delvis om hvordan hensynet for fornærmede og offer, sånn som vi har snakket mye om nå, men også hvordan rettspleien håndterer personer med funksjonshemming som mistenkt eller siktet eller dømt i saker, eller at de vitner i saker. Ja. Kan dere lese det som står der? Det litt vanskelig, det? Ja, ok. Jeg kommer tilbake til hva dette her Rettspleien i Norden, den noe av vanligvis betraktet rundt om i verden som noe av det liksom best fungerende i hele verden. Og dette her liksom, det jeg tar opp nå, det på en måte et slags paradoks. Dette her hentet fra noe som heter
The World Justice Project, som et sånt stort komparativt prosjekt som måler liksom hvordan rettssystemene ulike steder i verden fungerer. Og de lager sånne årlige rangeringer etter mange forskjellige typer indikatorer. Og hvis dere ser på den lista her, dette her fra 2016, dette her den nyeste statistikken, der Danmark, Norge, Finland, Sverige på topp. Og til islendingene da, så skal det sies at grunnen til at islendingene ikke står her, det for at de av en eller annen mystisk grunn så ikke Island liksom vurdert inn i den listen. Hvorfor det? Det vet ikke jeg. Men de ikke liksom gjemt langt nede her. Helt sant. Høyst sannsynlig så ville Island også vært rangert høyt opp her. For såpass mye ligner våre rettssystemer på hverandre. Dette her handler både om strafferettspleien og om liksom sivilrettspleien. Da. Men sånn ser den lista ut, og det her ikke bare for... Altså, sånn har det vært gjennomgående bakover. De nordiske landene har trona veldig høyt her. Også når vi ser på sånne målinger som måler liksom tilliten til rettssystemene våre, sånn som European Social Survey, som av og til, det sånne EU-undersøkelser, som av og til måler det med liksom tillit til justice, så kommer Norden veldig høyt ut. Transparency International, som måler sånn korrupsjonsgreier og også tillit, viser også sånn at det lav korrupsjon, det høy troverdighet i befolkningen. Og dette her antagelig veldig, veldig viktig, ikke sant? Fordi at vi har gode, forutsigbare rettssystemer, godt utbygde systemer som håndterer lovene våre. De har tillit i befolkningen, tillit til sosiale institusjoner sånn som rettspleien. Det antagelig veldig, veldig viktig, men tillit også litt sånne magiske greier. Det tar tid å bygge det opp, og så kan det veldig lett forsvinne for oss hvis det liksom ikke den tilliten ivaretas på en god måte. Med det sagt, vi ligger liksom på topp her. Det sånn som vi liksom i de nordiske samarbeidene så bruker vi liksom å starte på den måten. Vi ligger på topp her og der. Men samtidig, når det her sagt, så det sånn at 2 av de mest alvorlige tilfellene av justismord som vi kjenner til i nyere europeisk historie, avslørt nettopp i Sverige og Norge i senere år. Og det tilfeller som internasjonalt berømt i jusverdenen for å være alvorlige rettsskandaler. Og i begge de tilfellene, jeg skal komme tilbake til dem, begge de tilfellene så handler det om personer med alvorlige funksjonshemminger som har blitt offer for strafferettspleiens omfattende miscarriage of justice. Så det snakk om 2 tilfeller, og jeg vet det finnes noen tilfeller til, men det kan selvfølgelig handle noe om tilfeldigheter at de har oppstått her, men det kan også handle om noen systematiske type ting ved måten rettssystemene våre fungerer på. Nå skal jeg bare kort gå inn på de 2 tilfellene før jeg går videre, men det liksom greit å ha med seg i bakhånd, for det sier også noe om hvordan liksom rettssystemene våre funker. Det her Fritz Moen, som dere ser oppe i høyre hjørne her. Fritz Moen, han ble dømt i Trondheim for 2 seksualdrap i 1978 og 1981. Og det viste seg da mye senere at det var drap som han ikke kunne ha begått. Fritz Moen, han var døv, han var lam i den ene armen, og han var tegnspråkbruker. Og Moen, han sona mer enn 18 år under til dels veldig strenge soningsforhold. Han var dypt deprimert deler av den tiden. Han var veldig ensom. Og det ble
en gjenopptakelsessak i Norge som endte med frifinnelse i 2004 og 2006. Men Fritz Moen han opplevde aldri å bli helt renvaska i sin levetid, for han døde i 2005, like etter at den første av de domsavsigelsene i gjenopptakelsessakene var over. Altså før den endelige frifinnelsen kom. Og hovedbeviset i Fritz Moen-saken, det skjedde en dag da Fritz Moen hadde hatt lange avhør på politikammeret. Og den som var tolk den gangen, dette her er jo noen år siden nå, den som var tolk den gangen, det var en annen politimann som tilfeldigvis hadde døve foreldre, så han kunne tegnspråk, og var tolk da for den politimannen som avhørte Fritz Moen. Og den politimannen som fungerte som tolk, han var akkurat ute og skulle hente middag. Jeg skal bare lese en liten sekvens av, liksom, av hvordan det her politiprotokollen er. For dette her er liksom det helt fellende beviset i Fritz Moen-saken. Tolken er altså ute og skal hente middag til Fritz Moen. Og da sier politimannen: Da gikk jeg fram til siktede, bøyde meg ned for at han kunne lese på munnen, og sa til siktede: Kan du høre hva jeg sier nå? Siktede nikket på hodet og sa ja. Jeg sa da: Det er mye bedre for deg å fortelle sannheten. Du vil føle det en lettelse etterpå. Siktede nikket på hodet, han var enig i dette. Jeg sa: Jeg tror du drepte henne, det er vel mye bedre å fortelle det. Hvis du har gjort det, vil du ikke fortelle meg det? Siktede nølte, og jeg gjentok spørsmålet helt sakte. Han nikket da på hodet og sa: Jeg vil fortelle det etter middag. Jeg sa da: Er du enig at du drepte henne? Han nikket på hodet og sa ja. Jeg sa: Vi venter til etter middag, så kan noen fortelle hvordan du gjorde det. Siktede nikket med hodet. Dette var liksom det fellende beviset i den saken. Og for å få til det der, så måtte da retten se, både politiet og retten se bort fra en hel masse andre kontradiktoriske fakta, som liksom at offeret var dratt over et høyt gjerde, at det var brukt veldig mye makt. Altså det var mange ting som ikke stemte. Men det var liksom på en måte irrelevant for saken, for det alle ønsket at, eller det var mange, altså man trengte noen som var dømt for disse drapene, som selvfølgelig var opprivende for lokalsamfunnet. Og da saken ble gjenopptatt, så var det åpenbart at de bevisene fra den gangen ikke holdt vann. Og for noen få år siden så var det også en mann som tilsto på dødsleie at det var han som hadde gjort disse drapene, som da Fritz Moen hadde sonet for. Dette her, det var egentlig veldig lenge liksom, kjent som den eneste tilfellet av et dobbelt justismord i europeisk historie. Men her ble vi slått av svenskene. Og det er jo litt sånn det viktigste i stort sett i all slags idrett er for Norge, bortsett fra ski da. Det er liksom ikke å bli aller best, men å slå svenskene. For vi er lillebror. Men her ble vi slått. Altså. Det er saken om Sture Bergwall. Er det en sak som er kjent rundt ellers i Norden også for andre enn svenskene? Ikke helt? Nei, ok, da tar vi kort om den. Men Bergwall, han var dømt til tvungen psykisk behandling. Og i den behandlingen så det her altså på 90-tallet. Underveis i den behandlingen så begynte Bergwall å erkjenne under behandling at han hadde liksom sånne fortrengte minner av at han hadde utført en rekke drap. Det var liksom mer enn rundt 30 drap
uoppklarte drapssaker som Bergwall da innrømte. Og han hadde da på det tidspunktet tatt navnet Thomas Quick. Og de her drapene de tilsto han liksom, under behandling, og at dette her var fortrengte minner. Etter hvert ble det liksom gjort etterforskning av en del av de sakene her, og 8 av de sakene ble tatt inn for retten og forstått som fortrengte minner, repressed memories. Og han ble dømt til de 8 sakene. Når sakene ble gjenopptatt, etter at Bergwall hadde tatt tilbake de tilståelsene, og det ble kjempet ganske lenge for å få de sakene gjenopptatt, så ble Bergwall da etter hvert frikjent for alle de her drapssakene. Det ble liksom forstått at han ikke kunne ha gjort dette her. Han var under sterk avhengighet av de medisinene og den oppmerksomheten som fulgte med i kjølvannet av at han innrømte de drapene her, som gjorde at han liksom kunne få en helt annen tilgang på medisiner og oppmerksomhet og sånn. Og det ble oppnevnt en granskingskommisjon i Sverige om det her. Det gjorde det også i Norge, om Fritz Moen-saken. Det er noen merkelige ting med, selv om de sakene her er veldig forskjellige. De er veldig forskjellige. Men likevel så er det noen ting med de sakene som er veldig interessante paralleller. Og det er at i begge tilfeller så handler det om personer med alvorlige funksjonsnedsettelser. I begge tilfeller så er de også allerede outsidere i samfunnet. Det er også Fritz Moen. Det glemte jeg å si i stad, men Fritz Moen han var såkalt tyskerunge. Altså han hadde en tysk far. Han ble født under krigen. Han hadde en liksom dårlig rykte i Trondheim, der han bodde. Bergwall hadde allerede alvorlige dommer som han sonet for. Så de her var allerede outsidere i samfunnet. Og det er noe med at når rettspleien liksom først hadde bestemt seg, så var man liksom villig til å overse en masse opplysninger som talte imot liksom, de konklusjonene som allerede var trukket. Og de er liksom alene mot rettspleien. De er utstøtt, og de er liksom et fiendebilde i mediene. Og de har på en måte veldig små ressurser til liksom å backe opp sin sak. Og det var veldig tungt å få disse sakene gjenopptatt i begge tilfeller. Og de har vært helt avhengige av hjelpere på utsiden som har liksom kjørt saken for dem. Nå skal det med en gang sies at dette her, det er ekstremcasene. Og heldigvis så er det sjelden at det går så galt som det her antagelig. Men det er for å påminne oss om at feil, det skjer i strafferettspleien. Og det handler om kommunikasjon, og det handler om sånne ting man ser og ikke ser. Og det er sånn. Altså, rettspleien, det er jo liksom et stort hjul som kjører gjennom samfunnet våre. Og det er liksom sånn, de skal produsere dommer og sannheter om saker og ting. Og det gjør de stort sett ganske bra, men det skjer også feil i rettspleien. Og det er et poeng å si det, minne om de tingene her, fordi at rettspleien, de beskytter borgerne. De har liksom et ideal om å beskytte borgerne likt, men det er ikke alltid at de klarer. Retten beskytter borgerne ulikt, og det handler i noen grad om ressurser. Og det handler om sånne ting som språk, og det handler om helse, det handler om sosiale nettverk, og muligheten til å ivareta sine interesser. Ja. Min egen inngang til de spørsmålene her var at jeg hadde jobbet lenge med arbeid for personer med utviklingshemming.
altså vært på arbeidsplasser der utviklingshemma jobba. Og jeg leverte min avhandling på Universitetet i Uppsala om det der. Etter at jeg var ferdig med og hadde disputert, så fikk jeg et oppdrag fra Arbeidsdepartementet i Norge for å gjøre noen undersøkelser av hvordan arbeidsmiljøet er på skjerma virksomheter for utviklingshemmede i Norge. Og jeg og en kollega gjorde en nasjonal spørreundersøkelse til sånne skjerma arbeidsplasser. Og vi var på besøk på en del arbeidsplasser. Og det som slo oss når vi var på noen av de stedene, var at de hadde hatt en nær historie med overgrepstilfeller mot arbeidstakerne, altså de utviklingshemmede som jobbet på de arbeidsstedene. Og det skjedde veldig, veldig lite med de sakene. Altså det skal sies at arbeidstilbudene til personer med utviklingshemming i Norge, de er egentlig ganske gode. De har liksom varierte arbeidsoppgaver og stort sett da godt arbeidsmiljø. Men det hender også alvorlige ting på arbeidsplassene. Jeg skal bare ta et kort eksempel på det. En av de stedene vi var på, og nå har jeg tatt fram et eksempel med en mann som offer. Siden veldig ofte så snakker vi om kvinner, men nå tenkte jeg skulle gjøre en annen variant. Da. En ung voksen mann med utviklingshemming som var ansatt i en sånn vekstbedrift, som det heter i Norge, i en norsk småby. Det kom en henvendelse til daglig leder på den arbeidsplassen fra en av de ansatte i mannens bolig. Og mannen hadde da fortalt om at han ved flere anledninger hadde blitt utsatt for seksuelle overgrep fra en av arbeidslederne på den bedriften. Daglig leder han anmeldte da forholdet med en gang til politiet. Arbeidslederen ble suspendert fra stillingen etter å ha Og arbeidslederen hevda da overfor daglig leder at han hadde drevet terapi på denne mannen. Politiet gjorde en etterforskning på den måten at de avhørte den unge mannen. Han har da et begrenset språk, og de gjør et avhør med støttekontakten til den mannen. Politiet ønsket å gjøre et avhør på telefon med den daglige lederen på den arbeidsplassen. Dette her er snakk om 5 minutters gåtur fra det stedet der det verkstedet er, til politistasjonen. Men de ville gjøre det avhøret på telefon. Men daglig leder han ville ta det intervjuet, eller det avhøret ansikt til ansikt med politiet. For i mellomtiden så hadde det blitt mye snakk på arbeidsplassen om hva som hadde skjedd. Og det var de hadde liksom begynt å se ting i en helt annet lys. Liksom at de her offer og gjerningspersonen hadde jobbet overtid sammen på den her vedverkstedet, og de hadde jobbet der i helgene, og når de hadde vært på tur, av og til så reiser de her på studieturer til andre vekstbedrifter, og da hadde de overnattet på samme rom. Altså det var mange sånne ting som gjorde at bedriften selv begynte å føle seg litt skyldig at de ikke hadde sett dette her. Så vedkommende daglig leder ville gjerne snakke med politiet selv, men han ble aldri invitert inn til noen samtale med politiet, for i mellomtiden så ble saken henlagt. Og det er liksom det vanlige i veldig mange av de sakene her. Det er veldig mye som tyder på at de sakene her blir henlagt, de gis lav prioritet hos det lokale politiet. Det er saker som oppleves som vanskelige av de som skal etterforske det. Det er mye uklarhet om hva man skal gjøre, og hvordan man skal liksom snakke med utviklingshemmede om de tingene her. Og som i overgrepssaker generelt, så er det sånn at det veldig ofte er påstand mot påstand. Det er liksom ikke noen tekniske bevis, det er liksom ikke noe sånn
objektive kriterier man kan henge det på. Og det man står igjen med da, er liksom påstand mot påstand. Og da er det den troverdigheten til den personen med utviklingshemming som skal forklare seg i retten. Eller man har et opptak av et avhør som kan være litt sånn springende i tid. Det er litt kan være vanskelig å holde styr på tida, det kan være vanskelig å bruke de rette ordene, og så videre. Som gjør at de forklaringene her veldig ofte liksom som tapper troverdighet. Da Riksadvokaten i Norge, altså det som på svensk er Riksåklageren, da Riksadvokaten gjennomgikk alle anmeldte voldtekter, og da er det snakk om alle, altså ikke bare om utviklingshemmede eller funksjonshemmede, alle anmeldte voldtekter i perioden 2003 til 2005, og det var ca. 2600 anmeldelser. Så ble det tatt ut tiltale i 428 saker. Og det endte med domfellelse i 316 saker. Og det er altså en henleggelsesprosent på 84. 84% henleggelser. Og kun 12% av de som var mistenkt, endte opp med domfellelser. Og Riksadvokaten, i den samme utredningen, altså sier at det er en rekke kulturelle trekk som gjør at de sakene her dømmes på, eller liksom sånn, vurderes på den måten de gjør. Og det handler om myter og stereotypier, om oppfatninger om kvinnelig seksualitet som spiller inn i vurderinger. At det er bare visse typer kvinner som blir voldtektsoffere, at det er myter om anmeldelser av voldtekter er ofte grunnløse. Liksom at når kvinner sier nei, så mener de egentlig ja, at menn ikke kan voldta sine kvinner, og så videre. Og på bakgrunn av det her, eller i sammenheng med det her, så går det også an å tenke hvilke typer av stereotypier som kvinner med utviklingshemming møtes med av type fordommer i rettspleien. For eksempel når det handler om intellektuelle ferdigheter. Og det språklige, at det kan være, liksom, ha et lite vokabular, at det kan være, liksom, oppleves som et barnslig språk, og hvor troverdig her er de her vitnene. Skal vi se. Ja. Språk, framstillingsevne, og de oppfattes i mange tilfeller som barn. Det her er en studie som, altså det var den studien som ledet oss inn på de spørsmålene her. Ja, i tillegg til det så har jeg sammen med professor Patrick Kermit på NTNU i Trondheim gjort flere studier av døve og møte med rettspleien. Det her er noen tall fra en studie som vi gjorde for noen år siden, hvor vi forsøkte å se på hva skjer i møte mellom døve personer, enten de er liksom mistenkte saker, eller de er offer eller fornærmede part i saker, og møte med rettspleien. Det bildet som framkommer, det er at døve er underrepresentert i retten. De er involvert i få saker i forhold til retten generelt. Og det er veldig stor tiltro, overraskende stor tiltro i rettspleien til de profesjonsaktørene, altså de ansatte i rettspleien, politifolkene, politijuristene, dommerne i retten og sånn, til hva tolkene, altså tegnspråktolkene, kan utrette. Det er en veldig stor tro på at så lenge tolken er der, så forsvinner liksom kommunikasjonsspørsmålet. Da er det, tolken fikser alt det der.
Og det er også sånn at de her tolkene i Norge så har vi en veldig godt utbygd tolketjeneste. Og på en måte så og vi har alltid tolkene, de insisterer på når det er snakk om tolking i rettslig sammenheng, at det er to tolker, den ene liksom hviler eller kontrollerer, og den andre tolker, og så bytter de fram og tilbake. Så det er alltid en som er på en måte kvalitetssikrer. Og det gjør at de her framstår som veldig profesjonelle, ikke sant? Og det totolksystemet, det fungerer egentlig veldig bra, men det er likevel sånn at det er misforståelser som skjer. Det finnes ikke et eget begrepsapparat på de her juridiske terminologiene på norsk tegnspråk. Oppdaget vi etter hvert. Det er sånn at det her er liksom sånn, tegnene må liksom sånn finnes fram til, eller bli enige om fra gang til gang. Og vi så også at de døve informantene i vår studie, da, de mobiliserte alt de hadde av liksom, tospråklig kompetanse for å bli forstått. Og vi hadde veldig mange sånne merkelige saker som vi støtte på. Liksom av betydningen av, altså det der med betydningen av den første forklaringen til politiet når en sak har oppstått, det er veldig viktig. Altså, den er en forklaring som ikke kan tas tilbake i polititeori. Så er det der, den første forklaringen, det er ofte liksom den som har en veldig stor sånn sannhetsverdi for politiet. Sånn at vi hadde oppdaget noen tilfeller hvor det var informantene våre liksom fortalte at de hadde blitt beskyldt av politiet for å spille døv. At de ikke ble trodd at de var døve. For eksempel at de ble vurdert at sånn, ja, hvis du ikke begynner å snakke nå, så hiver vi deg i arresten. Vi hadde tilfeller der det var en døv person som var utsatt for et innbrudd i sitt eget hjem, der en døv kamerat måtte liksom være den som, og en døv kamerat som var flink til å lese på lepper, var den som var liksom tolken overfor politiet i det første politiforklaringen. Det kan selvfølgelig skje, men det er noe med at det er veldig mye, altså, på en måte så ser det ut som det er en varierende grad av kunnskap og kompetanse om som grunnleggende ting ved hva funksjonshemming er innenfor rettspleien fortsatt. Og det var noe av det samme som Maria tok opp her i sted. Altså det med kunnskap om hva det er, trenger ikke å være veldig omfattende, men liksom at det er en del av den undervisningen som politifolk og jurister og de som skal møte personer i rettspleien, har noe type av vokabular og mulighet til å reflektere over hvem det er de møter. For rettspleien møter jo ikke liksom i alle fall strafferettspleien møter liksom ikke et vanlig utsnitt av befolkningen. Det er mange personer som rettspleien møter som har skal vi si, funksjonshemming på en eller annen måte. Nå ser jeg at jeg snart må gå videre. Men poenget med å si det her, det ser ut til å være en høyere terskel inn. Det er vanskeligere å nå gjennom med sine forklaringer til politi eller i retten. Og liksom hele rettspleien er basert i veldig stor grad på, liksom på et auditativt, altså det er et språklig forum. Når det er i retten, så er det som kommer fram i retten, det skal bli sagt. Så har vi innført, i Norge så har vi innført ganske gode regler for liksom, bruk av lyd- og bildeopptak overfor særlig sårbare personer. Det er litt uklart ennå hvordan det praktiseres. Og vi har et system der det som kalles for Statens barnehus har et ansvar for å gjøre avhør med lydbilde og med liksom link til et bakrom med sånn at det kan der advokat for mistenkte også kan sitte og liksom ha den nødvendige innsigelsesretten.
sånn at avhørene kan bli brukt og avspilt i en rett senere. Vi har et bra system for det, og det utdannes folk i politiet som kan gjøre sånne avhør bra. Dette er en god ting. Det gjelder for barn, og det gjelder for voksne med utviklingshemming. På noen områder så går liksom det her systemene fremover. Etter at alle de nordiske landene har ratifisert FN-konvensjonen om funksjonshemmedes rettigheter, så er det jo særlig 2 artikler som handler om det med equal recognition before the law, altså sånn lik tilgang eller lik status innenfor rettspleien. Det er liksom de her spørsmålene om legal capacity on equal basis with others, og at landene forplikter seg til å ta de nødvendige hensyn for å gi tilgang til personer med funksjonshemming. Det er nå det ene, og det med access to justice, at landene forplikter seg til å passe på å ha effektiv tilgang til rettspleien og skaffe tilstrekkelig utdanning for de som jobber i feltet. Men poenget er altså ja, skal vi se, jeg går over det, hopper over det. Og så, bare for å avslutte den biten her, funksjonshemmede ser ut i praksis til å ha noe svakere rettsvern enn andre borgere, og delvis er det knyttet til selve funksjonsnedsettelsen, og delvis til noen omstendigheter som funksjonsnedsettelsen medfører. Ok. Da stopper jeg på den biten der med det, og så skal jeg si noen ting om hva jeg bedt om å si noen ting om hatytringer. Da går jeg over på det. Ja, du har 20 minutter i kvar. Og på en måte så henger dette her noe sammen med det første temaet, for dette her, rettssikkerhet handler om statens ivaretakelse av rettsvernet til borgerne. Og hatytringer er liksom en del av det bildet. Og hatytringer, det er ikke noe hyggelig tema å snakke om, altså. Men det rammer en god del personer med nedsatt funksjonsevne. Ved hatytringer så menes, og dette er en litt lang definisjon, men jeg kan bare lese den litt sakte. Med hatytringer så menes nedverdigende, truende, trakasserende eller stigmatiserende ytringer som rammer individets eller en gruppes verdighet, anseelse og status i samfunnet ved hjelp av språklige og visuelle virkemidler som fremmer negative følelser, holdninger og oppfatninger basert på kjennetegn som for eksempel etnisitet, religion, kjønn, nedsatt funksjonsevne, seksuell orientering, kjønnsuttrykk, kjønnsidentitet og alder. Det er det norske likestillings- og diskrimineringsombudet som har laget den, eller har formulert den definisjonen der. Og vi har, i vår studie så har vi valgt å legge den der til grunn. Det her er et avisoppslag om en norsk jente som heter Tamarin. Hun er 25 år, og hun har cerebral parese. Og hun opplevde nå i høst, som du sa, jeg ble spyttet på. En ungdomsgjeng som kom forbi, satt på trikken, og ble spyttet på. Og de slang en del kommentarer til henne. Jeg var i sjokktilstand og ble kjemperedd, sier Tamarin om hendelsen. Ja. Organisasjonen Stopp diskrimineringen i Norge, de har notert seg mange sånne, eller har spart på en masse sånne type avisoppslag av den typen der. Det forekommer. Og bare for å si det da, hatytringer, det er brudd på menneskerettighetene.
Hatytringer det rammer individ, og det rammer større grupper av individer. På den måten at det skremmer og gjør folk utrygge. Og det kan også ramme ganske sterkt, ikke sant? Fordi det er veldig sånn personlige og sårende ting som tas opp. Og samtidig da, så fremmer det også hat, og det på en måte med på å bidra til liksom å gjøre det mer legitimt for andre og liksom å si eller tenke eller gjøre noe av det samme. Da Norge ratifiserte FN-konvensjonen om funksjonshemmedes rettigheter i 2013, så ble det også gjort en tillegg i straffeloven vår som gjorde det straffbart å gjøre hatefulle ytringer mot personer med nedsatt funksjonsevne. Og vi gjorde i 2015 og 2016 så gjorde jeg og de her kollegaene som lista opp der nede, vi gjorde en studie av liksom, utbredelse og former for hatytringer mot funksjonshemmede i Norge. Det vi gruppe av funksjonshemmede. Vi så noe på former for hatytringer, hvor det skjer, hvem som rammes, hvem som avsendere, hvem de som rammes forteller det til. Vi så noe på konsekvenser, og vi så noe på hvordan det følges opp. Måten vi gjorde det her på var at vi gjorde 2 landsomfattende spørreundersøkelser rettet direkte til funksjonshemmede selv, gjennom en link som ble distribuert på e-post til medlemmene av alle de store medlems- og interesseorganisasjonene. Når det 2 stykker her, så det fordi at det en ganske omfattende, stor, brei undersøkelse til de aller fleste. Og så gjorde vi en egen undersøkelse, en lettlest versjon, til medlemmer av Norsk Forbund for Utviklingshemmede. Men nå skal jeg snakke fra den største, som altså den der det var 947 personer som svarte. Og utover det så gjorde vi 13 intervjuer med funksjonshemmede som hadde opplevd. Det kom jeg heller ikke inn på nå, og vi gjorde noen fokusgruppeintervjuer. Når det var det spørsmålet om hatytringer, altså vi lagde en sånn ganske lang smørbrødliste av forskjellige typer hatytringer som vi spurte om de som svarte på undersøkelsen, om de hadde opplevd. Og av alle de 947 som besvarte, så var det 391 som svarte en eller annen form for ubehagelige opplevelser. Og av de så var det 361 som besvarte sånne ting som var av mer alvorlig karakter. Og av de igjen så var det 307 som hadde svart sånne type ting som vi var helt sikre på at vi kunne kalle for hatytringer. Nå skal dere få se den lista. Dette her den lista av ting vi spurte de om. Respondenter rapporterte om ulike typer av krenkelser, eller ubehagelige ting da. Ytringer om at du hjelpeløs eller svak. Ytringer om at du en økonomisk belastning eller trygdemisbruker. Ytringer om at du ubehagelig å se på eller ubehagelig å høre på. Trakasserende ytringer om deg eller funksjonsnedsettelsen. Ytringer om at du ikke burde være født eller ikke har rett til å leve. Trusler om vold. Noen sa stygge ting til meg eller om meg. Noen skrev stygge ting til meg eller krenket meg på sosiale medier eller internett. Jeg tar ikke alle sammen nedover her av tidshensyn, men det de øverste. De her, altså de 6 øverste, de 6 første jeg nevnte nå, til og med trusler om vold, de den lista som vi mener at vi med rimelig grunn, eller med rimelig sikkerhet, kan si at dette det vi faller innenfor det vi kaller for hatefulle ytringer, hatytringer.
Og så, hva er det som kjennetegner de her respondentene som har rapportert om en eller flere typer av krenkende ytringer eller av hatytringer? De har oftere høyere utdanning. De har funksjonsnedsettelse som er tydelig eller synlig for andre. Det er en overrepresentasjon av de som har lærevansker eller konsentrasjonsvansker, lese- og skrivevansker og psykososiale funksjonsnedsettelser, og noe høyere rapportering blant de yngre aldersgruppene. Og hvor forekommer hatytringer? Det de svarer der, offentlige steder, butikker, utesteder, parker, og på offentlig transport, og i nabolaget. En liten gruppe sier også, og det er jo oppsiktsvekkende, en liten gruppe sier også i hjemmet, altså i eget hjem. Og hvem uttrykker hatytringer? Det var veldig interessant å se at de som rapporteres oftest, altså her kan man selvfølgelig gi flere svar, det er ikke liksom utelukkende alternativer her. Voksne, 81% sier de som, som svarer at de har blitt utsatt. 81%, og ungdommer 43%, barn 25%. Så at voksne er de som rapporteres og i størst grad uttrykke hatytringer. Det er interessant, fordi da kan man liksom ikke lenger bortforklare det med at dette her er rampestreker eller ungdomsstreker eller noe sånt. Det er voksne mennesker som med overlegg gjør det. I hovedsak noen man kjenner, over halvparten sier det er noen man kjenner. Noen på arbeidsplassen, 27 eller 31, eller på skolen, 31%. Noen i familien, 27%. Og kjenner ikke personen 27%, eller noen andre 36%. Her har jeg ikke satt på nummer, men dette her går an å lese. Altså de her rapportene som jeg snakker fra nå, alt dette her er tilgjengelig på gratis nedlastbart på nettsidene til min forskningsinstitusjon. Nå ser jeg at jeg må avslutte, så da skal jeg bare forte meg og bare gjøre det. Du har 5-10 minutter, 7 minutter. Ok, ja vel. Familie og venner, personer i hjelpeapparatet og politiet. 32% svarer bekreftende på at de har fortalt det til politiet. Det synes vi var et veldig høyt tall, tatt i betraktning av at politiet i deres, altså Politidirektoratet i Norge, altså myndigheten for politiet, de gjør egne oppsummeringer av liksom hva som er rapportert inn av type henvendelser til politiet. Og Politidirektoratet sier, vi har ikke fått noen sånne henvendelser. Mens 1/3 av våre respondenter sier at de har fortalt det til politiet. Så da lurer vi på, er det bare noen henvendelser? Har det bare vært noen liksom, rådføringer? Eller hva er det? Så det er åpenbart ikke noen anmeldelser, men det kunne være veldig interessant å se hvordan politiet, hvordan de reagerer når de får liksom en type henvendelse. Og dette her, det bringer jo på en måte oss tilbake til det der med tillit og troverdighet i befolkningen igjen, ikke sant? For når politiet ikke liksom agerer på det, de tar det åpenbart ikke alvorlig da, eller de oppretter ikke noen sak på det her. I hvert fall ikke noen sak som er liksom gjenkjennbar når man skal begynne å telle det opp. Og da er det jo sånn, når det ikke er tall, så er det jo på en måte, så finnes det ikke i de her oppsummeringene. Og da blir liksom sånn tenkningen hos offeret, hvorfor i all verden skal jeg ta meg bryet med å anmelde det her, når det likevel ikke blir tatt på alvor. Det blir jo bare henlagt. Eller det går liksom inn i et sånt et svart hull av ingenting.
Vi så også at, og nå er jeg straks ferdig altså, 1/4 av alle som har opplevd hatytringer, de rapporterte også om en opplevd krenkende ytring eller hatytring på andre diskrimineringsgrunnlag, enten det var etnisk bakgrunn, religiøs bakgrunn, kjønn eller seksuell orientering. Og vi så også at av de respondentene våre som oppgav annen kjønnsidentitet, altså mann, kvinne eller annen kjønnsidentitet, altså av de 6 som hadde rapportert annen kjønnsidentitet enn mann, kvinne, 5 av de oppgir også at de har opplevd en hatytring på flere diskrimineringsgrunnlag. Og konsekvensene av hatytringer, det er delvis personlige konsekvenser, dårligere selvtillit, at det blir nedstemt og trist, dårligere livskvalitet. Det er det mange av de her som har opplevd, som svarer at de har opplevd det der. Men de som har opplevd hatytringer, de sier også noe om at de har opplevd at det er konsekvenser for funksjonshemmede generelt, omtale av funksjonshemmede og uføretrygdede på stygge eller krenkede måter, og at det sender også et signal til hele gruppa av funksjonshemmede. Du skal ikke liksom være for trygg. Du skal passe deg litt for når du går ut om kvelden. Dette her du må være litt forsiktig. Og så er det noen ting med at hatytringer mot enkeltpersoner også har samfunnsmessige konsekvenser. For eksempel at de lar være å uttale seg i offentlige eller politiske spørsmål, eller at de lar være å delta i offentlig debatt. Det betyr at det er ikke bare et spørsmål om tap for den enkelte eller for ulike grupper av funksjonshemmede, men det er et tap for hele den debatten, diskursen i samfunnet, ved at noen bestemte erfaringer, noen bestemte typer grupper av borgere avstår fra den politiske diskursen. Alright, dette her finnes også å finne i de her rapportene som er listet opp her. Dere må gjerne ta kontakt med meg hvis det er noen av de rapportene som dere vil høre mer om. Så kan jeg også sende ting på e-post hvis det ønskes. Ja, det var det. Tusen takk for oppmerksomheten. Takk for det. Tusen takk for det, Terje. Spørsmål, jeg tenker vi skal ta det, vi kan ta det senere, for Terje, du deltar også i panelet. Ja. Ja. Så jeg sier bare takk Tusen takk. for din deltakelse. Du får også en fråga. Tusen takk. Takk for det. Skulle vi skal vi ta en kopp kaffe og en paus i 30 minutter, og så starter vi her inne igjen 3:30. Precis. Inn. Jeg skal ha. Velkommen inn igjen. Var det ikke en fantastisk pavola, eller hva den kalles, den kaken? Jeg spiste 3 ganger. Så jeg high på sugar. Jeg heter stadigvæk Elin, og nå står jeg her og skal tale i en halvtime. Jeg tenkte om det var noen som skulle ville vifte med den her. Det går til at man sitter i den rollen til at man bestemmer selv hvor lenge man taler, men jeg skal holde meg til 30 minutter. Jeg skal fortelle om vår kampanje og strategi mot seksuelt vold, her Maria kalte i programmet. Jeg prosjektleder på vår første helhetsplan. Jeg skulle flytte den her. Vold i nære relasjoner, som ser sådan ut. Og på vår helhetsplan om seksuelle overgrep, som ser sådan her ut. Det var sådan at i 2010-11, tenker jeg, da begynte færøyske politikere å diskutere emner som vold i hjemmet, og seksuelle overgrep. Det var sånne som man ikke hadde talt om før. Det
som något som man bara hade andra steder i de andra stora stycken landene, inte hemma hos oss. I vår lille och rätt så traditionella samfund där diskuterar man inte de här tingene offentligt i hvert fall. Det var visst nog när man tänkte att man bara kunde ta sig av det hemma själv. På Färöarna är det så idylliskt och smukt som vi kan se och alla känner en annan så att det sker inte så något. Men vi vet ju faktiskt att det slett överhuvudtaget inte är någon garanti. Någon vill mena att det faktiskt är omvänt att man i små samfund har dessa problemen nettopp fordi man inte talar eller törtalar om det. Varje gång jag kommer andra städer i andra länder så ser folk i USA säger de, hvis de spör vad jag arbetar med och jag säger jag arbetar med domestic violence. Oh my God, is there any violence on the Faroes? So yes, there is, of course. Där är inte så mycket kriminalitet faktiskt, men dessvärre är det våld och sexuella övergrepp också hos oss i mitt smucka land. Men det var faktiskt starkt skotet till den helhetsplanen. Var faktiskt ett möte lite precis här inne i det här lokalet. Vår Amnesty International hade satt alla politiker stävne, hade fått alla formen för politiska partier att möta upp till en paneldebatt. Fordi man sa att vi är faktiskt bakåt hemma hos oss i förhåll till andra länder i förhåll till våld i hemmet. Och faktiskt heter våld mot kvinnor var liksom ingångsvinkeln den gång på det mötet. Och jag satt faktiskt också där den aften och jag var radiovärst samtidigt jag arbetade i radion och mötet blev transmitterat direkt. Så att det är gott att veta att det var faktiskt den 15 november som ju är internationell dag mot våld mot kvinnor. Så att det går att veta det var att man för över mikrofon fick alla politiker, alla formän att säga ja, men sådan en helhetsplan ska vi ha, det är mycket viktigt. Och jag tänkte, ja, det finner vi ut om det sker. Men det sker det faktiskt. Så allerede i omkring jul, där kom man igång. Faktiskt ska jag inrömma, jag vet inte om det är någon av dem som satt i panelet den gång som är här idag. Tror jag inte, är det? Nej. Men jag tänkte faktiskt som radiovärst så har man sån augustiska tider i juleferien där det inte så många nyheter att ta av. Så jag tänkte att jag får lagmannen till att lova i radion. Ja, men så säger jag, men okej, ska vi så ha sån en helhetsplan? Ja, det ska vi helt säkert. Ska vi år? Ja, det ska vara maj snart. Okej, i år? Ja, i år sedan. Fint tänkte jag. Och så ringde jag över till teknikern i radion och sa, gem li den där sekvens hvor lagmannen säger att vi ska ha sån en i år. För så tänkte jag, hvis jag har en nyhetsvakt en av juledagen och det inte är så mycket att skriva hem om, så kan jag hiva den fram och spela den av och så kan jag ringa och var blev den så av den helhetsplan. Men faktiskt så kom man igång. Faktiskt allerede omkring juletid det året. Jag Rosa, du sitter och nickar. Du var här faktiskt så här som socialminister. Sitter faktiskt där som Egon sitter idag. Ja, jag huskar det. Men så fick man så startet, man satte en grupp att arbeta med det och den blev faktiskt färdig allerede den 8 mars, det vill säga 3 månader senare, som ett slags listellingsprojekt faktiskt. Men så var den så ändrat till att den heter våld i parförhåll och nära relationer. Och det så blev lite kritiserat henne att vägen. Varför kan man inte bara säga det som det är? Det är ju män, det bankar kvinnor och varför ska det nog vara det hela? Men det är alltså våld i nära relationer vi talar om. Så den kom så och fick något det första vi gjorde, det var att lava en vad heter det, identifikation eller Cosetta, aktion samleikan, identity, alltså ja. Som är kommit till att heta Cifra. Så fick vi senare en helhetsplan om sexuella övergrepp. För jag tänker nog att man tänkte okej, hvis vi har en helhetsplan så är den helge grav väl förvaret och så har vi ju gjort något. Men så fick vi så lava den här helhetsplanen och den blev kokt ned och har 8 punkter. Och vi har ju den här som handlar om våld. Och i våld är också sexuell våld. Men och den har 18 punkter. Nu har vi så den här med 8 punkter som kun handlar om sexuella övergrepp i hela samfundet. Den här är i nära relationer. Så den kom så i 2015
Och ett av punkterna i denna planen nettopp. Det är två punkter som vi kommit riktigt igång med att implementera. Det är behandlingstillbud till dem som har sen följder efter sexuella övergrepp i barndomen. Och det andra är alltså den här rådskonferensen. Och det var faktiskt Doris, min partner in crime i socialministeriet, som då vi var igång med arbetet med den här helhetsplan, så sa hon: jag tänker att vi ska göra något. Jag vill alltid ha upplysning och upplysning och upplysning. Jag tänker att det är de 3 viktigaste tingene. Men så sa Doris, vi ska ha en konferens. Vi ska ha en stor konferens, internationell eller nordisk, och Sverige Nordens hus, och vi ska ha dem alla samman. Okej, så det puttet vi. Jag säger, okej, jag gör Gunn vi står med. Fint, så hon var med. Och så har hon ju förtrinligt samarbete med NVC och Maria och gör allsamman. Så därför är det här idag. Så det var faktiskt Doris som var motoren till den här konferensen. Den här det kan den faktiskt bägge, speciellt den här att de är mer konkreta. Och för att skära ut i papp att de hänger olösligt samman, så fick vi, då vi fick den här, så printade vi den bägge på bägge sidor, så de simpelthen hänger samman. Det är liksom ett mycket klart signal om att de hänger samman, för de hör samman, de hänger olösligt samman, menar jag. Det handlar om det samma, det handlar om gränser, det handlar om våld och att överskrida gränser och de samma tingene. Sammen med det arbetet hører så at de senaste år disse emner blevet avtabuiseret en hel del. Og det slett ikke kun noe med de her planene å gjøre. Det vill jag säga, ett samspel mellan de offentliga myndigheter och en politisk vilja, och så också privata aktörer. Det är KRIS, det är Amnesty, och det är barnevern, alla myndigheterna, och det är politi. Och som jag måste säga att de 5 år var jag har arbetat med att implementera det här, har jag haft ett fantastiskt samarbete. Det är aldrig någon som inte vill samarbeta. Det är aldrig någon som backar ut eller något. Det är alla som med på det alltid. Så det ska jag ha tack för, dem som följer sig fram till. Det är får jag slakna det? Stämmer för. Ja, men får jag bli det svart? Här kommer det. Okej. Ja. Okej, vi är 50 000 människor på Färöarna, och det är ett mycket litet samfund på gott och ont. Jag vill mena vi har alla de ting som alla de andra samfund har, bara i mycket små förhåll, och någonting kan vi så kika sån lite efter vad de andra gör, men vi kan aldrig bara ta en föranstaltning eller vad man ska säga och så bara nedskalera det till oss. Det virkar inte. Vi blir alltid nödt till att finna ut av att göra vårt ena ting. Men det att vi är ett litet förhåll, det är på gott och ont, som jag säger. Det är för simpelt för det i ett så litet förhåll som vårt. Det har det i alla fall varit mycket svårt att adressera och omtala ämnen som är ömme och personliga, som våld och sexuella övergrepp är. För de alla känner alla. Det är en extremt stark social kontroll, kan man säga. Så det ska bara gå ut från att hvis du inte är i familje, och hvis det inte är till en kusin det handlar om, så är det garanterat väninnen till kusinen eller onklen till en annan som går i styckeklubb samman med din mor. Så är det hela vägen igenom. Det ska man bara gå ut från. Så därför är det andra krav till de tingene. Men när det är sagt, så är det också på den andra sidan ett extremt starkt socialt nätverk, vill jag påstå. Jag husker faktiskt att nu talade du om stalking. Terje, jag husker jag omtalte ämnet stalking med Elin i kvinnor. Är Elin här? Nej. Ledaren i kriscentret. Och hon, vi talade om det här med stalking. Hon sa att hon var övervist om att hvis inte det var för att vi det var så lilla ett samfund, så ville problemet vara långt större. För hon var helt övervist om att man stalkaren, han eller hon tänker sig om en extra gång för man gör något dumt. För man vet att det kommer till kunskap för allt dem som man känner. Så det tror jag också på, att det är många ting som förstärker förhållandena på den måten. Och så är det också en god ting med att vi är så få. Att det är extremt lätt att nå ut till allt landet med ett budskap. Det talade vi nämligen om, Jonas, med det här att laga en nationell kampanj. Vi är 50 000, ja, det är gott för det är så många som ser kampanjen, men det är immer hela landet, för att man når lättare ut till alla kroker av samfundet. Jag ska visa en film som vi lavade i förbindelse med att vi fick ett behandlingstillbud till dem som the perpetrator, alltså dem som begår våld.
Och det är en man som han är skoleinspektör, skoldirektör för landets största folkeskola, en respekterad man som också är förhållande skådespelare, och så vi fick lavat den här filmen som jag ska visa er. Hever du framt harskap mot de omkron av tunne kære, megan og kanska, eller bøttene, og ikke du har brøyt dette? Nu kan du få hjelp. Du kan lære at løse åsemjer og tropelegger utan at fremja harskap. Vidgjeren åkjøpes, og bæge til menn og kvinner som fremja harskap. Ring av 2-3-00 og hør hvordan du og navngiven kan få hjelp. Jag skulle säga att behandlingstillbudet nu är midlertidigt oaktivt. Men det kommer igång igen. Jag har tänkt på ett experiment. Bland alla de färingar som är här, visst det är någon bland, eller dem av de färingar inne här som inte har sett den filmen på ett eller annat tidspunkt. Kan ni räcka honom upp? 1, 2, 3, inne i boten. Så det är den här något rimligt långt ut. Och vi fick så också lavet i förbindelse med den som forskjelligt vad heter material som har varit i landstäckande aviser, i vårt eneste dameblad och sån en flyer här som ligger hos praktiserande läkare och tandläkare, frisörer och skolor och många biblioteker och sånt. Så det är alltså långt närmare, eller det är nätt att nå ut till i ett litet samfund som vårt. Eller så har vi lavet en massa upplysningskampanjer. Det var en som vi fick alla de här människor till att vara ambassadörer för projektet lite vi startade. Och jag kan bara för så skulle nämna det är och vi lagde stor väck på att vi skulle ha personer från alla öarna eller alla runt från alla öarna. Det är en äldre praktiserande läkare i Sotrö. Det är en sonnesplejerska på Sandö. Och det är en ung dam från Torsson som dansar i New York. Och det är målmannen på landshållet i fotboll, Gunnar. Och det är en kvinna som spelar fotboll med KI som har vunnit turneringen i många år, 100 år nästan. Ja. Och det är Tröntor Pettersson, en mycket välkänd och fantastisk god konstnär. Och det är Karin Kjølbro som har varit i nästan 100 år ledare för kriminalforsorgen. Och Edvard Fokla, en också mycket välkänd och fin konstnär från Klaxvi. Och det är biskopen. Så vi har varit som skulle finna någon personer som kunde stå inför och som var från hela landet. Det är så vår bobble som vi är mycket glad för. Jag i dag, den är frisk för pressen, fått sån en post-it. Den var inte i taskar, simpelthen fordi den är kommit med fraktskrivet här i morges. Och så har vi lavet forskjelligt. En juleannons till plattorna. Det var den älskar jag. Det är faktiskt bara den samma, men så kan man se någon juletre i bakgrunden där. Den blir stövet av för december månad och så hvis vi har pengar så provar vi så annonserar vi i dagbladene och i dameblad och sånt. Så fick vi sån här och så en år brukade vi det här som julehilsen. Vi sendte för exempel ned till alla lagtingsmedlemmar och det var så heldigt att den dagen var det lagtingsmöte och det blev direkt transmitterat. Och jag gick ner med konflikterna och en personlig hilsen till alla medlemmarna i lagtinget och jag fick veta utanför i administrationen, nej men du kan inte komma in i salen med det där, det går inte, så kan alla bara vandra in och sånt. Okej, men så stod jag ute i gången för gärna och gav dem det här och glädjelig jul och så gick de in och satt sig ner och så satt jag packade ut, så satt de alla som man tänkte, hvordan gör man det? Och så satte det här och fann ut av det och satte det på bordet för anses. Så det står på bordet faktiskt lång tid, också in i nya år. Så det var fint gratis reklam i landstäckande TV. Och så har vi ellers lavet, i förbindelse med den här konferensen har vi lavet ballonger som hänger där ute. Vi har lavet broscher och kondomer och en sån bandana. Det här är ju taske och armbånd och annat. Det här är en till utlänningar på Färöarna.
om våld och ellers om alla de rättigheter och plikter man har som borgare i vårt samfund, i vårt land. Det var där vi startade också, så var vi runt om i hela landet med kampanjer, med offentliga möten, var vi det är 7 veckor i träck, jag tror det var tisdag afton, var vi så fick forskjellige aktörer att komma med. Där är Børnevernet och Kvinnehuset och SSP heter det på nordisk. Ja. Och så är det psykologer och jurister och Amnesty och vad vi är. De var allesammen med och missionerade om saken. Det här var ett år som vi har haft ett par år, som en lilla hyggelig afton den 15 november, internationell dag mot våld mot kvinnor, hvor vi har haft sån, vem är det här? Det är Kassan nästa på Amnesty, så Skåle som är psykolog, och så ett par timmar kaffe och kakor och musik och sån lite hyggligt, feel good. Så det var så är jag mycket glad för ett samarbete som vi har haft i 2 år. Och det är med Amnesty och med Rådet för folkesundhet och med politiet. Där har vi lavet en kampanj som vi har kallat 6 kräver samtycke. Det är därför de händerna hänger runt omkring. Och det är 6 kräver samtycke, det är också svårt att förstå. Och där fick vi så lavet någon film. Vi fick för det första lavet någon tattoos, inte riktigt selvfølgelig. 6 kräver samtycke, och var alla barn omkring i landet gick. Föräldrarna var ved att bli sinnssyg, för de barnen var simpelthen plastret till med tattoos. Och där har vi så lanserat på festivaler och i radion och forskjellige steder. Och där igen, det är ett extremt gott samarbete. Jag har kommit ut på forskjellige skolor med de stora bannarna som hänger där ute, sån stora voxting man kan hänga upp. Och kom in på kontoren på gymnasier och handelsskolan och alla städer. Var kan jag hänga det? Kom bara, yes, det ska jag finna ut av. Det finner vi ut av. Och så blir det hela bara ordnat för dig. Och det är virkelig alltså det är gulver, för det sån en kampanj kan slett inte görs upp i pengar faktiskt, så man ska betala allting. Så det är, men så har vi någon film i förbindelse med det här, och också någon banner som hang runt omkring på festivaler, på skolor och i busstoppesteder. Han säger hans humör skiftar någon gånger, och det respekterar jag. Plötsligt hade hon inte lust allivel, så jag stoppade det. Så det hang runt omkring, och så fick vi oss lave någon film. Så det kommer in här som jag ska visa. Vi första av akvalde. Tog om man, och han tog om med. Vi blev bort ur lötene. Men jag var så där. Så jag säger nej. Var damer når det väl. 6 kräver samtycke. Det är unga skådespelare, det är inte personer. Och det är, vi flörtade, jag har väldigt gott liha, men jag tänkte nej, det var inte lite, och jag ville inte riktigt livet, så vi stoppade. 6 kräver samtycke. Vi var ved hemma på någon tid mötte henne. Hon kom över till mig och tog i handen av mig. Jag sa till henne. Hon var för full till att säga ja. Så jag säger nej. Ja, det förstår du. Ja, den text kan jag gott i. 6 kräver samtycke. Hon var, vi gick hem samman och jag gott li henne, men hon var för full till att säga ja, så jag sa nej. Så det där med att respektera hinanden och ta vara på hinanden. Jag tror att, min förnämelse är att det har blivit mer väl accepterat i samfundet, de här filmerna och den här kampanjen. Det som faktiskt också var intressant, jag tror faktiskt det må vara första gång att året 6 med så stora stavar har varit offentligt på ferien och hängt, alltså alla vägarna. Så det var sån lite bara i sån en recognition effekt. Och så i år har vi så lagt en ny kampanj som heter Mynd kräver samtycke, och det betyder bilde kräver samtycke. Och det kommer selvfølgelig av det här med de digitala medier och de farorna som är där. För vi fick lavet en film som körste på Facebook och runt omkring, och fick lavet någon flyers.
Gosse hei tu hafta. Mynd krever samtycke. Hur säger du haft det? Hvordan vill du ha haft det själv hvis det var dig det blev hängt ut på digitala medier? Nästa år ska vi förhoppningsvis fortsätta och då tänker vi att vi ska göra något med lite yngre barn med digitala medier som och de farorna som också är där för de yngre barn. Jag tror faktiskt det var det som jag skulle säga och det var så implementeringen av de här två planer som i det stora. Är det spörsmål? Eller kan vi... Och det var väldigt... Ja, jag har 7 minuter hvis det skulle vara här. Ja, okej, men tack för det. Det som nu kommer till att ske på programmet är... Nej. Inte att jag är törst. Ja, Doris, tack för att mig. Ja, tack. Man ketar sig inte 1 minut. Jag är mer svårt att följa med. Men jag tror vi är ett gott team. Ja, helt säkert. Du ska också ha en fol. Nej, men så må jag hitta en fol. Det är jag känner. Det är inte något korst. Inte korst? Jo, det är korst. Aj, tack för det. Jag har skrev det själv, korset. Tusen tack, Doris. Okej. Det som kommer till att ske nu, jag tänker lite att jag sa det för den långa pausen, men diskussionsgrupper, det var en herre som kom till mig i middagspausen och spurte om det blir inte någon diskussionsgrupper som sådan. Vi tänkte att ha en helt kort paus nu, 10 minuter, bara sträcka benen och få lite luft. Och så är det att vi vill sätta er samman och vad kan vi göra samman nordisk? Och så kan ni som prata med grannen som man sitter i ett par minuter och prata med dem som sitter vid sidan av och i grupper och finna ut av att och så tänkte jag faktiskt att klockan 16:30 då har vi panel med Kim Rasmussen, Inger Huseby, Ann Jönsson, Terje Olsen och Jonas Bergström från NVC. Jag tänker att hvis I först när vi sitter och pratar i grupper måste tänka någon spörsmål som vi kan sätta till det panelet. Det panelet får 2 minuter max till att komma med en take-home message av en slags från dagen i dag och vad kan vi tänka, vad har vi fått ut av det. Och hvis I så sitter och pratar som lite och finner och formulerar någon spörsmål som vi kan sätta panelet till sist för vi slutar av. Så vill det vara fint. Så vi tar sån cirka 10 minuter nu. Vi har fått avklarsnot med deras grannar. Jag tänker... Kan ni höra mig? Ja. Jag tänker faktiskt att vi går direkt över till panelet för så kan vi gå ut i de små grupperna bak efter och se om vi har någon spörsmål till panelet. Så nu har vi här Jonas Bergström och Terje, ja, han sitter här. NVC, funktionshinderschef i NVC. Och vi har Inger Huseby här och vi har Kim Rasmussen och vi har Ann Jönsson. Och vi har Terje Olsen. Och de har alltså fått tildelt 2 minuter till att komma med en take-home message av en slags från dagen i dag och fram. Och det är 2 minuter max. Så jag tänker att vi startar med dig. Tack. Varsågod. Tack så mycket. Jag tycker att förutom alla fantastiska föreläsningar som har varit jättetankeväckande. Jag har tagit med mig massor från allihop. Så tycker jag att den här dagen är ett enda långt exempel på varför nordiskt samarbete behövs. Vi har historiska, kulturella och välfärdspolitiska likheter. Vi jobbar med social inkludering och vi har en lång tradition av det i våra länder. Och det kanske ni märker idag med språket, det är inte alltid man förstår de olika nordiska språken perfekt. Men är det ett språk som vi har gemensamt som är det nordiska så är det just det jag beskrev. Den här kollektiva värderingen av social inkludering. Det är det nordiska språket. Vi har samma definition av funktionsnedsättning och funktionshinder. Vi har samma breda definition av våld. Så det finns alla förutsättningar för ett gott samarbete. Det finns goda exempel som vi kan dra lärdom från varandra. Det här är ett av dem med en nordisk expertgrupp som tar fram gemensam policy.
Ett annat lokalt exempel är det arbetet som Färöarna har jobbat med. Och vi ska inte glömma bort att vi kan även lära oss av varandras dåliga exempel. Så här gör vi inte. Att vi har den diskussionen hela tiden. Så det är det jag tar med mig. Tack för det. Och Inger? Ja, jeg vil først si tusen takk for en veldig flott dag. Ja. Så jeg kan dra tilbake til Norge med mange nye impulser. Og jeg synes det var veldig morsomt å høre om Færøyene, det lille landet som har gjort så mye. Nå har det litt enklere. Norge er et langstrangt land, sånn at det jeg tenker er jo da, når man har disse både strategier og handlingsplaner, så ser nok jeg at sånn nasjonalt sett at det kan være vanskelig å implementere. Altså det at vi kan godt lage gode veiledere, vi kan lage gode retningslinjer. Vi synes i hvert fall de er gode. Men det å implementere dette, og at ansatte i kommunene har verktøy til å både forebygge, avdekke og ikke minst utvikle tjenestene. Så her var det, i dag var det mange gode eksempler på hvordan man kan gjøre det. Sånn at det er liksom det nasjonale, altså sett fra Norge. Så tror jeg også at det som vi ser er jo at dette, for å øke bevisstheten rundt dette temaet, så tror jeg at man må se på grunnutdanningene. Altså man må gå i skoleverket og se. Altså hva er det sykepleiere lærer, hva er det fagarbeidere som vi kaller det, lærer om dette. Sånn at det også tror jeg er viktig. Og det kan være et nordisk samarbeid, ikke sant? Altså hva er det man kan lære av hverandre. Så det jeg tenker er at her i dag så er det gode eksempler på veldig mye, godt arbeid, og da er det noe med at da, som jeg sier, da kan vi stjele fra dere andre. Altså, Norge kan ta med seg mye av det som vi har hørt i dag. Så det tror jeg kanskje er noe det viktigste fra min del, ut fra mitt ståsted. Da. Ja, takk for det, Inger. Og så iler vi videre til Kim Rasmussen. Værsgo. Ja, jeg vil også sige tak for en virkelig spændende dag. Det har været mange alvorlige emner med overgreb og vold og sådan nogle ting. Seksuelle overgreb. Men jeg vil egentlig gerne slå et slag for den sexpositive tilgang til emnet. At seksualitet er en kilde til livsglæde og livskvalitet og forhøjet velvære, som også kan være en nøgle til at forebygge de her overgreb. Altså når vi taler om, hvordan sex kan være godt, og det kan være en god fornemmelse, og når man giver seksualundervisning til de her unge med funktionsnedsættelser, og bruger humor, gør det sjovt, gør det rart, gør det godt, så kan det være nøglen til at forebygge de her overgreb. Og det vil jeg gerne give som et råd til jer fagpersoner her, især fra Færøerne. Jeg kunne se, at der var en masse pædagoger. Bare kom i gang. Lav nogle sjove øvelser med borgerne. Lav noget rollespil. Jeg laver tit en øvelse, hvor jeg skriver mænd og kvinder i 2 spalter på en tavle. Så skal man sige alle de ord, man kender for kønsorganerne. Og så får man grinet af, og man får lige armene lidt på plads. Når den første sådan visker, det er pik, og sidder og griner, så får vi jo løsnet op for posen. Altså gør det sjovt, gør det godt, fokuser på det gode, fordi så får vi også forebygget overgrebene. Så ved man jo, hvad der er en god følelse, hvad der er en rar følelse, og hvad der er forkert, og hvordan man så kan sige fra over for det, og man kan undgå at udsætte andre for det. Så det tænker jeg, det er fra mit ståsted nøglen til at forebygge overgreb, det er fokus på det gode. Ja, så man også tør bedre snakke om det. Og, ja. En åben dialog. Ja, tack Kim. Och Ann, varsågod. Jag vill också tacka så väldigt mycket för den här dagen. Jag har lärt mig väldigt mycket av att lyssna på de här föreläsningarna. Ett minne, ett möte dök upp i mitt huvud när jag satt och tänkte på vad jag skulle säga i den här panelen. När jag arbetade med Sällan sedda om våld mot kvinnor med funktionsnedsättning så besökte jag en ungdomsmottagning och träffade en kurator där. Han berättade 2 saker som fastnade i mitt huvud. Det ena han sa var ungefär så här, att om man är van med att få nära kroppslig hjälp många gånger på dagen med att klä på av sig, gå på toaletten, gå och lägga sig, tvätta sig och så kan det till slut vara svårt att veta var gränsen
för kroppen går. Och då kan det också vara väldigt svårt att värja sig för övergrepp. Det andra han sa var så att längtan hos oss alla att få vara nära någon är så stark, och längtan att vara inkluderad är så stor att man då, många av dem som han kände då, hellre väljer att vara i ett dåligt förhållande, kanske bli utsatt för övergrepp, för att kunna redovisa att jag har en partner. Det tycker jag visar så tydligt att det här med rättigheter, sexuella rättigheter, att lära sig var gränsen går, att se på sin kropp på ett positivt sätt, lära känna sin kropp, och kampen mot övergrepp, det går ihop. Och jag är övertygad om att vi kommer aldrig att kunna komma till rätta med våldet om vi inte börjar i den här andra ändan, det här positiva som du säger, att man har rätt till sin sexualitet. Och jag tror att det här med bryt tabut är mycket svårare. Vi har börjat prata om våldet, men vi tycks ha svårare att prata om personer med funktionsnedsättning som sexuella varelser. Som människor med sexuella drömmar, önskningar, längtan, allt så. Det tabuet kommer vi att få jobba mycket mer med. Och min andra sak var också det som jag har med mig jättestarkt, det är att vi kan jobba nordiskt för att få bort den här ängslan. Jag har jämförelsen med Sverige och Danmark med mig. En utredning på 2400 sidor, 14 rapporter, inte ett ord om sex. Så där kan vi hjälpa varandra. Ja, tack. Och så det Terje, varsågod. Ja, da må jeg også få starte med å takke for en veldig fin dag. Og lærerik dag. Og litt i samme tråden med det her brytetabuet som jeg liksom har opplevd, blitt tatt på veldig mange fine måter i dag. Altså, jeg synes alle de her ulike inngangene til det, både det her det som du snakker om, Kim, og de planene fra Norge og Island. Altså, alle de her har jo vært på en måte veldig viktige ting som vi kan lære av hverandre i nordisk sammenheng på. Så det var liksom det ene jeg hadde tenkt å nevne. Systematisk samarbeid rundt disse tingene her tror jeg kan være veldig fint. Og det andre som jeg også tenker på som en sånn type ta med hjem lærdom fra det her, skulle være det der behovet for å se på tallmateriale og hente fram statistikk og sånne ting på nordisk nivå sammen. Tror jeg skulle være veldig fint. Vi har tross alt ganske like, selv om liksom våre omsorgssystemer og rettssystemer litt ulike, så tror jeg det kunne være fint om vi liksom klarte å samordne oss litt grann på det feltet her. Altså landene stort sett små, men sammen så vi en ganske stor region, og vi har et stort materiale å kunne sammenligne oss med resten av verden på. Ja, tack. Jag kan starta med att säga att jag faktiskt har satt en rekord, för det allt som klarar det på de cirka 2 minuter. Lycka med det. Vad sa med er i publiken i publikum har I fått någon spørsmål som I gärna vill ställa panelet här? Ja. Ska vi starta här då? Hvis vi kan presentera med namn och... Jag heter Else-Marie Brisenon. Jag kommer från Sverige, Myndigheten för delaktighet. Tack för en jättefin dag. Men jag skulle gärna vilja höra panelen utveckla lite mer kring ett förövarperspektiv, det vill säga förövare med funktionsnedsättning. I Sverige har vi en stor andel av våra interner, 25%, som har ADHD. Och det är klart att kunde man ha ett effektivt arbete så skulle kanske de aldrig hamna där. Och de offer som de har mött hade inte heller varit offer. Vi har inte sagt så mycket om förövarna idag, så jag tänkte... Vad det för något? Förövare... Övergriper. Övergriper. Ja, var det ett spörsmål till sånt, så är det en av er som har gärna vill svara på det? Vad man kan göra det? Kim? Ja, jag tänker ju igen, svaret ligger I sexualupplysning, sexualundervisning.
också för dem med ADHD. Och det ser vi också i Danmark, att ADHD är överrepresenterat i statistiker i forhold til overgrebspersoner. Der er det, der hedder Janus-centret i Danmark, som beskæftiger sig med overgrebspersonerne. Og der er en overrepræsentation af mennesker med kognitive funktionsnedsættelser og ADHD. Men der tænker jeg igen, sæt ind tidligt med seksualundervisning. Start, som jeg sagde, i børnehaveklassen, 0. klasse. Tal om grænser, tal om din egen krop, tal om gode følelser, tal om dårlige følelser. Tal om, hvordan aflæser du en anden person? Hvordan kan du se, om en anden person er glad, eller en anden person er ked af det? Altså grundlaget for det ligger allerede i folkeskolen, i børnehaveklasserne, for at det kan blive en sund seksualitet senere hen. Ja. Jag kan fortsätta. Det är en väldigt bra fråga. Och en av de saker som den här rapporten tar upp är just bristen på forskning i det här fältet. Och en av de saker som är väldigt striking så är ju att den totala bristen på forskning när det kommer till män till exempel. Det finns väldigt lite. Man skulle ju vilja här verkligen starta kanske ett samnordiskt projekt och undersöka hur det faktiskt ser ut och lära sig mer. Så det är absolut en väg framåt. Ja, var det? Okej. Jens? Jag har pratat så mycket här idag. Men jag tycker det är så viktigt det här med sexualundervisning och så. Alltså, det kom en avhandling från Malmö högskola för ett par år sedan som visar att sexualundervisningen i specialskolan eller särskolan som vi säger i Sverige är minst lika dålig som det du noterade, Kim, i dina erfarenheter. En ganska vanlig uppfattning hos unga män med intellektuella funktionsnedsättningar är att det enda de vet om sexualitet är att det är någonting de inte får göra, för att det liksom talas om. Och där vill jag återknyta till det här som ni var uppe i panelen, hur viktigt det är att lyfta både de här positiva sidorna och de negativa sidorna. För att om vi inte lyfter de positiva så blir det väldigt svårt att komma åt de negativa. Men min fråga snarare, det är det här att det är mycket lättare att göra statistik på och kvantifiera övergrepp och sådär. Det är svårt på det sättet att det är liksom dolt och så vidare. Va? Men hur kan man på något vis i en kampanj både visa på de goda och de dåliga, de ljusa och de mörka sidorna, så att det inte blir så att bara en massa människor blir väldigt rädda för sex helt enkelt, utan att det faktiskt finns de positiva sidorna. Det tycker jag är en svår fråga. Ja, vem skulle kunna svara på det? Jag tänker nämligen detsamma, för det här med blodfärdigheten och lucketheten som kanske blir större nettopp med tiden. Inger? Nej, jag tänker det som jag sa i stad om unge funktionshemmade i Norge, det är ett exempel på de positiva sidorna, ikke sant, ved sexualitet och att inte det är något negativt fokus, men det är skeiv ungdom, alltså homofil ungdom för exempel, ikke sant, det är inte något, det ska inte vara så vanskligt, det kan vara glädje, ikke sant. Det samme gäller också andra områden. Ann? Jag vet inte om jag har något bra svar, men alltså jag tänker så här, det poppar ju upp saker. Alltså, jag tänker på för ganska många år sedan så hade RFSU, som ju är en svensk organisation, ett specialnummer av sin tidning Ottar som handlar om sexualitet och funktionshinder. Och det har nog funnits annat också, och organisationer som får projekt, pengar och så. Och det är ju bra, tror jag, som enskilda företeelser så. Men det som jag tänker också som väldigt svårigheten här, och nu är jag inne på det som Kim pratar om, det är ju att liksom få de här frågorna att få fäste. Alltså bra undervisning i specialskolan, bra att det blir som naturligt att prata om det här eller att beskriva det här, men inte i särskilda liksom, tidningsnummer eller så, utan att det här på något vis finns som en naturlig del ute i samhället. Och där är vi ju inte riktigt ännu, tror jag.
Och så här. Och det är precis som du säger, att det är mycket lättare att föra statistik över, fast vi är ju dåliga på det också, på övergreppen och liksom på bra relationer eller vad man ska säga. Så att, men just det här med att få frågan att få fäst och bli en del av en ordinarie verksamhet, det är ju där vi inte är, tycker jag. Ja, får jag bara säga en sak? Jag bara kommer att tänka på en sak till. Alltså det här med vad man skulle kunna få ut av, eller hoppas på den här dagen. Det är ju också det här med att det som vi pratar om här, alltså typ sexualupplysning, att verktyg och så, alltså att det också kan gå vidare till den liksom personal, att kommunerna börjar jobba med det här, att människor som verkligen jobbar nära brukare kan få nytta av det här, utan att den här konferensen kan ju bli en start, liksom, men det krävs mycket, mycket mer för att det här ska liksom nå ut. Det kan vara en kulturändring där startar, att det blir almindeligt, som du säger. Som är startat eller som startar? Ja, som är startat någon steder, men som måske startar fra i dag. Alltså som jag netop du säger, att det blir en almindelig ting att tala om. Det finns ju väldigt mycket moralism och ängslan fortfarande kring de här frågorna, och det är ett stort jobb att komma åt det där, tror jag. Och det är därför öppenheten är så viktig. För det undras nämligen på att vi talt i förberedelserna till konferensen har vi talt, och det är många här på Färöarna som säger att öppenheten faktiskt var större för 20 år sedan än den är idag. Det undrar mig, och det syns jag är sån lite vad ska man säga, förskräckande. Så vi har ett här. Kan du presentera det först? Jag heter Madeleine Löv och är grundare till We Rise Again i Sverige. Vi är en organisation som föreläser om sexuellt våld mot personer med funktionsnedsättning. Och vi pratar om statistik. Och ni har pratat om statistik och samarbete. Men i Sverige har vi ingen statistik när det gäller sexuellt våld mot personer med funktionsnedsättning. För att vi har ingen brottskod. Och vi får ingen brottskod. En brottskod är om du blir utsatt, så kommer det stå kvinna utsatt för en våldtäkt eller en man som är utsatt för en våldtäkt. Men om jag anmäler en våldtäkt så står det en kvinna, inte kvinna rörelsehindrad eller en intellektuell funktionsnedsättning eller så. Och visst, det kan vara lite känsligt att sätta en brottskod just för funktionsnedsättning. Men utan den får vi ingen statistik. Och vi måste också visa samhället, för att samhället går efter statistik. Det är ju liksom det vi lär oss av. Och har vi ingen statistik så händer det inte. Och vi vet ju här att det händer oftare än vi tror. Så vi måste börja jobba även undervisningen som ni har pratat om, men också att vi i samhället tar fram statistiken. Så det vill säga att vi ska ha en extra rubrik var det står med funktionsnedsättning. Annars får vi ingen information eller statistik. Men det är flera kommentarer. Terje först. Ja, det kan jag säga att det är nettopp samma sak i Norge, och det är nettopp i sådana sammanhang jag tror det skulle vara väldigt bra med ett nordiskt samarbete där man liksom kunde inarbeta de samma typer koder i de olika länderna, så att man liksom samkör det där och kan liksom få lite den samma kollen på hur läget ser ut. Ja, det du beskriver är ju, det här med mörkertal, det är oerhört frustrerande. Med funktionsnedsättning så är det ju säkert inte bara i Sverige ett legalt problem att registrera personer för att de just är funktionsnedsatta. Jag ska väl inte göra för mycket reklam, men Nordens välfärdscenter kommer att arbeta med nordisk statistik under framförallt nästa år om hur man bättre ska kunna implementera FN:s konvention. Och det här är en väldigt värdefull synpunkt som vi tar med oss in i det arbetet, helt klart. Så... Ja. Maria Johansson heter jag, kommer från Sverige, ordförande för en paraplyorganisation som heter Lika Unika. Min erfarenhet är ju att de här frågorna följer ju så mycket annat där vi har ett problem med att synliggöra att det finns ett funktionshinderperspektiv. Även om vi inte har den här brottsstatistiken så
har vi ju mer än 10 år gammal undersökning som visar att kvinnor med funktionsnedsättning är utsatta i lika hög grad som kvinnor utan funktionsnedsättning för våld i nära relationer. I vissa åldersgrupper och vissa kategorier till och med högre. Och det här pratar vi om i olika sammanhang. Men och precis som när vi pratar om andra saker, när vi pratar om hur det kan se ut på arbetsmarknaden eller hur otillgänglighet eller alltså sånt, allt, vad det än handlar om, hur det påverkar, så lägger man huvudet på sned och tycker, ja, är det så? Jaha, ja, men vad bra att du berättar det. Varför har ingen sagt det förut? Det här måste vi ta tag i. Och sen så finns det ändå inte med. Vare sig från, nu ska vi inte generalisera för mycket, men många gånger politiker eller myndigheter som ska jobba med de här frågorna har ändå inte med det. Vi har fått en ny nationell strategi om mäns våld mot kvinnor. Att det hänger ihop, alltihopa. Vi måste synliggöra personer med funktionsnedsättning, flickor och pojkar, kvinnor och män, som en del av alla samhällsområden. Vi är inte där. Och sen ska jag bara säga också att med de här neddragningarna som vi ser när det gäller exempelvis personlig assistans i Sverige just nu, så tror jag tyvärr vi kommer få se att det blir möjligtvis en ökning. Och Ann var inne på det här tidigare också med det här att det är så svårt för, och det vet vi från de här undersökningarna som har gjorts, att det tar längre tid innan omgivningen reagerar. Om det är en kvinna med funktionsnedsättning som lever i en destruktiv och farlig relation. Det tar längre tid innan omgivningen reagerar och det tar längre tid för henne att bryta sig loss. Och där har vi ju pratat mycket om att det är nog den här glorifieringen som finns. En man utan funktionsnedsättning som lever med en kvinna med funktionsnedsättning, han är ju fantastisk. Ja. Och ju fler som blir beroende igen av närstående för att man förlorar personlig assistans eller ledsagning eller andra saker, så finns ju risken att det tyvärr kommer öka ännu mer. Är det någon kommentar på det? Det var mer en statuering. Ja. Hej, jag heter Henrik Gustafsson. Jag jobbar som jurist vid Invalidförbundet i Finland. Och det finns statistiken, nämligen årligen polisanmälningar på grund av personer med funktionsnedsättning inom hatbrottet. Men vi har inte begrepp om hatbrottet Norge har, jag tror. Och det är bara 1,5% av alla anmälningar som är på grund av funktionshinder i Finland. Ja, tack. Ja, tack. Hej, jag heter Brian. Jag är pedagog här på Færøerne og på Værtshus og Vestkyne. Det er et beskyttet værksted. Jeg tænkte, at hvis nu snakkede det om, at viden og god viden er det at lære om seksualitet. Hvis man nu fik implanteret det på seminarierne, at man faktisk fik undervisning ind på seminarierne, hvordan man skulle faktisk give viden videre til børn, og hvordan man skulle give videre til folk med handicap. Altså, hvis det nu bare allerede var implanteret, så havde man også en større viden, når man endelig kom ud. Så var det heller ikke det store tabu længere, tænkte jeg. Jag vet att på seminariet här har vi haft undervisning i våld i nära relationer och sexuella övergrepp både på pedagogutdanningen och lärarutdanningen. De sista 5 år i alla fall. Jag har själv varit med. Jakob? Og jeg ved, på den danske pædagoguddannelse er der lige kommet en reform, hvor det er et obligatorisk fag på første semester, endelig, for 3 år siden, tror jeg, hvor faget hedder køn, krop og mangfoldighed, hvor man kan netop tale om seksualitet. Jeg ved ikke, hvordan det foregår, men endelig er det der blevet et tema på seminariet. Ja, det var du måske, Jens. Förlåt att jag monopoliserar diskussionen. Men det här har jag något att säga. Jag har ju arbetat som lärare i den vanliga skolan så att säga för en massa år sedan. Och det finns ju inte i timplanen, precis som du berättade. Det finns inte sexualundervisning i timplanen. Så det blir helt beroende av om det finns 1 eller 2 eldsjälar på skolan som tycker det här är viktigt. Alltså. Jag tror att när jag slutade på den här skolan då försvann all sexualundervisning också.
Der må være nogle skoleledere, som ikke er deres ansvar bevidst. Fordi det er jo, som jeg også sagde, det er skolelederens ansvar at placere seksualundervisningen. Og hvordan kan det forsvinde så mange steder? Ja. Ja, jeg tenker vi skal snart runde av, hvis det ikke er noen som brenner inne med flere spørsmål. Ja. Hej, jeg hedder Christa, og jeg har et spørgsmål til dig, Kim. Jeg tænker på nu her på Færøerne, der synes jeg nogle gange, at man, når man er mennesker med nedsat funktion, at de måske i deres tidligere liv ikke har fået blevet uddannet, eller ikke fået noget undervisning i seksualundervisning. Du vil da også mene, at det er aldrig for sent, selvom de er blevet voksne i dag, vel? Nej, det er aldrig for sent. Nej, det er aldrig for sent. Altså, og jeg synes også det her med, at man skal bare blive ved. Fordi nogle gange, når man snakker med mennesker med nedsat funktion, så har de sådan en lidt svær forståelse for tingene. Så derfor synes jeg, det er meget vigtigt, at man gennem livet bliver ved med at fortælle og forklare og undervise, så de ligesom kommer ind, så de kan forsvare sig til enhver tid, ikke også? Absolut. Godt. Der er også nogen, der har brug for gentagelser. Jeg tænker i hvert fall at de alle sammen er enige om at det her med åpenheten og opplysningen. Og jeg tenkte nemlig det som du talte om i morges, Jens, med at man var så lukket i Sverige i forhold til Danmark. Og det her med, som vi har talt om i forbindelse med forberedelserne, at man egentlig er mer lukket enn man har vært. Det synes jeg er tankevekkende. Så derfor synes jeg at vi skal skaffe en stor påse penger, og så skal vi lave en stor national kampanje som heter Norden mot vold, Norden mot ett landet. Fordi jeg tenker at hvis vi alle de nordiske landene, som vi også sier, som er så felles om flere ting. Og jeg mener, det er ingenting å gjøre det. Man skal bare skaffe pengene, og så lave en kampanje. Så er den jo ut over hele Norden, og rekker lengre. Skal vi ikke bare avtale det? Ja, fint. Skal bare finne noen penger først, det gjør vi så. Vad säger du? För sex mot våld. För sex mot våld. Ja. Norden för sex och mot våld. Ja. Fint. Vi har allerede titeln. Så det är bara att köra det rota. Ja, ska vi se det att det var det som vi ville ha vite från panelet här. Så ser vi bara tack. Allesammen. Tack till Terje. Och till Ann, och till Kim, och till Inger, och till Jonas. Jonas ska säga ett par ord. Först ska jag säga det jag har fått skickat ett, vad heter det, värderingsschema. Utvärdering. Utvärdering. Det har fått skickat på mail eller på sms, så det kan ni göra när ni kommer mens de borstar tänderna i afton eller som gör det nu. Bara svara på det. Och så vill ministern avsluta, men Jonas vill säga ett par ord först. Ja, jag ville bara säga några ord från Nordens välfärdscenter. Jag ska hålla mig väldigt kort. Vi är nämligen helt överväldigade över att fått möjligheten att arrangera den här dagen. Av alla som har fått ut någonting av den här dagen så tror jag att vi är de som har fått ut allra mest. Vi har verkligen varit ett äventyr. Det har varit hårt arbete men också en väldigt stor belöning. Så tack allihop för en fantastisk dag. Tack till alla fantastiska föreläsare. Tack till Socialministeriet, Färöarna, för gott samarbete. Och tack till Nordens hus. Färöarna är ett föredöme i Norden på de här frågorna, vilket jag tycker att din presentation idag, Elin, verkligen illustrerade. Nordens välfärdscenter arbetar med att förklara, försvara och utveckla den nordiska modellen. Och det vill vi fortsätta göra, och också inom det här området. Ett ord som jag tänkte på nu under den här paneldiskussionen, det är med mörkertal. Att det är så lite vi vet. Våld och övergrepp i nära relationer. Det är så mycket präglat av de här mörkertalen. Speciellt i relation till funktionsnedsättningar och funktionshinder. Och det är en alarmerande situation. Det är en oroväckande situation och har varit så länge. Men jag tänker också så här, att de nordiska länderna är de länderna i världen som kanske har kommit längst när det kommer till jämställdhet. Vi har en välfärdsmodell i Norden som bygger på mångfald där alla grupper integreras i samhället. FNs konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Det måste bli en startpunkt för våra länder
och inte slutmålet. Det är nu det börjar. Det är nu vårt arbete börjar på riktigt. Så mycket återstår att göra, men låt oss göra det som krävs tillsammans. Och låt oss avskaffa de här mörkertalen. Och låt oss bryta tabut. Så tack så mycket från Nordens välfärdscenter och tack så mycket Färöarna från vårt hjärta. Egon Samuelsen, socialminister, vær så god. Skal jeg bare bli sittende der, eller vil jeg ned først? Jeg sitter fint. Jeg ser godt det ut. tar ikke så lang tid, så måske jeg kan holde ud og sitte i 5 minutter til. Jeg vil i hvert fall sige tak for en særdeles interessant dag med mange spændende og lærerige præstationer. Efter denne dag med nordisk fokus så går jeg i hvert fall hjem med inspiration fra forskellige vinkler og forskellige lande. Og jeg synes det er alltid godt at få inspiration fra andre lande, og som jeg også sa i morges så har vi det sånn på Færøyene at vi godt kan li å holde øye med hvordan vi griper tingene an i nabolandene. Men våre forhold er så små, så vi kan sjelden kopiere andre landes måter å gripe tingene an på. Men det er viktig at lade seg inspirere, og det er ikke alltid nødvendigt at oppfinne den dype tallersken om og om igen. Jeg vet ikke om jeg känner det uttryck, men det bruker man på Færøyene i hvert fall, om at oppfinne det samme om og om igen. Og jeg vil gerne sige takk for alle de spennende præstationer. Vi startede morgenen med et meget lærerikt og opplysende opplegg om hvor forskellige utviklingen har vært hos våre 2 nordiske naboer, nemlig Danmark og Sverige. Det har vært en øyenåpner at se hvor forskellige tilganger man har haft til seksualitet og mennesker med funksjonshinder. Og det lyder helt underligt å høre på at det kan være så forskelligt, fordi vi har en oppfattelse av at vi har så mange ting til felles, og vi ligner hinanden så meget, så alligevel så kan det være så forskelligt. Og vi har hørt om kampen om at avmytifisere og om stereotype forestillinger i oppfattelsen av medmennesker. Men især synes jeg at poenget der var at det er muligt å gjøre funksjonsperspektivet allmänt gültigt, og at man kan anvende forskellige kommunikasjonsmåter eller former for å nå ut til en bredere publik. Det synes jeg var mycket interessant. Fra Danmark hørte vi et inspirerende og ikke minst opplysende innlegg om blant annet viktigheten av seksualpolitikk for at forebygge overgrep, da undersøkelser dessverre viser at barn og unge er mer utsatte for overgrep, om viktigheten av seksualundervisning også på spesialskoler, om viktigheten av undervisning av personale, og om viktigheten av ikke å forholde seg passivt til problemstillingerne. Og det var jo også noe av det som panelet også kom inn på senere. Vi har også hørt om de svære ting som mange kjemper med, blant annet den tvivl om man nå også er god nok, og om den svære kærlighet. Og så hørte vi fra Norge at de har vedtaget en strategi om seksuell helse der favner bredt og omfatter både barn og unge og voksne. Så det som går igen og igen i mange av oppleggene er mer og bedre seksualundervisning, fordi ingenting blir bedre av tystnad. Her i eftermiddag så har vi hørt om hvor utsatte kvinner med funksjonshinder og at denne utsatthet mange ganger slett ikke gjør det nødvendigt med fysisk vold å løfte hånden, men at volden utnytter utsattheten. Selv om de nordiske landene ligger i topp i forhold til rettssikkerhet, og det er noe som vi så på tabellerne, og noe som vi også går og overbeviser den andre om, er jeg sikker på,
så sa vi at det er ikke noen garanti for at vi ikke kan oppleve justitsmord. Vi hørte Terje fortelle om Fritz Moen-saken og om Store Bergvall, som begge utover at ha funksjonshinder var outsider i samfunnet med små ressurser, og at systemet så utlaverer villigt til at overse vektige beviser, måske nettopp på denne bakgrunn. Vi som samfunn skal ikke akseptere at mennesker med funksjonshinder har et dårligere rettsvern, delvis på grunn av funksjonshindret og delvis grunnet sociale omstendigheter. Vi har også hørt om hatfulle ytringer, og det kom som en ubehagelig overraskelse for meg i hvert fall at disse primært ytres av voksne, og ofte av noen man kjenner i større grad. Og at uansett om at man kontakter politiet om disse, så opplever politiet ikke disse som saker nødvendigvis. Det synes jeg var sjokkerende. Fordi dette har konsekvenser for den enkelte, men så sannelig også for samfunnet. Det som jeg især tager med meg er viktigheten av åpenhet, opplysning og utdannelse. Til sist så hørte vi Elin fortelle om den færøyske helhetsplan om vold i nære relasjoner og helhetsplan om seksuelle overgrep. Og ikke minst historien om hvordan hun fikk politikerne til å love at det ble gjort noe på dette området. Og så hadde jeg tilføyet at det er jo stadigvæk meg gå til, skal jeg hilse og si. Men det var før at jeg så henne i aksjon igjen, hvor hun sa vi skal bare ha en stor pose penger og en nordisk kampanje, og titlen den har vi allerede. Så hvem vet hva de kan få oss til i fellesskap. Morgendagen er færøysk, og det fokuseres ut fra en færøysk kontekst, og det gleder jeg meg til. Jeg ser nå vi har fått masser av viten og inspirasjon fra de andre nordiske landene. Dette er samtidig en fin leilighet til å vise dere andre litt mer om hvordan vi arbeider på Færøyene. Jeg vet at mange av dere vil delta i morgen, så vi ses i morgen tidlig, og takk for i dag. Ja, nu skal jeg snart komme hjem. Vi har noen andre personer som vi gjerne vil takke, fordi et er at få en idé til en konferanse, et annet er at få den til at ske og være, og nå er den så her i dag, og vi vil meget gjerne takke jer, deilige mennesker fra Nordens Velferdssenter, Maria Montefusco, og Nina Stens, og Joakim Johansson, jeg vil gjerne komme her opp, og Jonas. Det har vært en fornøyelse at arbeide sammen med jer, og jeg vet at vi kan være meget irriterende, fordi vi er litt uformelle, og 2:00 er måske 2:30 eller 1:30. Men takk for deres tålmodighet, og takk for alt. Og nå er det slutt, nesten. Eller vi er halvveis. Og jeg synes at vi er veldig meget fornøyd. Så takk, og vi vil gjerne gi jer noen gaver. Maria, du har allerede fått det inn. Det är så ömsesidigt, Doris. Och tack för tålamodet tillbaks. Och det har varit ett sant nöje, som Jonas sa precis. Och det var det. Ja, men så kan ni komma hem. Tack för idag. Jag ska bara säga att imorgon, som vi har hört, är fokus färösk. Det foregår på färösk, men vi har tolk till det. Vi har en som sitter och tolkar till i nordisk språk.
Och han bad mig hilsa sig att han inte är utan ett simultantolk, men jag är helt säker på att han klarar det fint. Han är vant till att arbeta i nordisk sammanhang. Så vi ses 9 i morgon, dem som är intresserade, är i alla fall välkomna. Tack för det. Good night.